Hej! Välkommen till Motor Homes on Our Minds, en YouTube-kanal för dig som är intresserad av reviews av både husbilar och plåtsar från mässor och butiker. Välkommen! Här har vi en väldigt fin bil. Det är en Carthago Chic E-Line. I50 LEDA med Mercedes chassi och två axlar bak. Den har en grundvikt på ungefär 4000 kilo och en maxvikt på 5500 kilo. Det innebär att du kan lasta i princip 1500 kilo. Beroende på utrustning så kan den dock väga lite mer och då minskar lastvikten lite. Bagageutrymmet som kan lasta hela 450 kilo är 1,32 högt och 1,15 brett. Ett fantastiskt utrymme. En färskvattentank på 235 liter och en spillvattentank på 140 liter borgar för att du kan vara ute länge. Ett dubbelgolv under hela bilen som du kan nå utifrån genom en mängd luckor ger också fantastiska lastutrymmen. Grundpriset för denna bilen är 2,1 miljoner och priset för den bilen som står här med den utrustningsnivån som är på den är 2 miljoner 352 000 kronor. Stojden i bordelen är hela 2,11 och i sovrumsdelen är den 1,98. Längden för denna bilen är 8,05 meter, bredden 2,27 meter och höjden 3,1 meter. Ja, då får jag säga välkommen in i den här fantastiska husbilen. Det måste jag säga att jag är imponerad utav alla detaljer. Här till exempel har vi en taksäng över förardelen. Du ser att det är en liten hylla längst bak där och belysning. Den känns väldigt lyxig och man märker att man har lagt ner tid och arbete och kvalitet på den här bilen, den här husbilen. Den här just har en vit skinnklädsel, runt bord med trädetaljer, väldigt snyggt. Snygga blanka plastdetaljer. Här har vi ett skåp med ett överskåp och en öppen hylla nedanför. Köket här har vi ett litet typ L-kök kan man säga. En strömlinjeformad bänkskiva som är väldigt snyggt. Och rejält med lådor för bestick. Och nu ser vi fina besticklådor som ligger i redan. Väldigt snyggt. Väldigt påkostat. Hög kvalitet. Ni ser också att lådorna är såna här lådor som stänger sig mjukt och fint. Här har vi tre brännare. Disko som kan övertäckas och fungera som arbetsyta. Vi har också en kran som är utdragbar. Gott om utrymme även ovanför diskbänken eller köksbänken här. Här har vi också en sån här fläkt som man kan välja med att blåsa in luft eller ut. Denna variant innehåller också en kaffebryggare. Snygga kartongkoppar till.
kylskåp. Och ovanför det så sitter ett frysskåp och ugn. Här har vi ett skafferiskåp. Utdragbart. Praktiskt för burkar och andra skafferivaror. Som ni ser så är det en påkostad belysning i bilen som ger ett väldigt varmt sken, vilket är väldigt behagligt. Det ger en god känsla när man är inne i bodelen här. Här har vi sovrumsdelen. Långbäddar. Här har vi förvaring, trappstegen. Här har vi också ett ordentligt garderob med hängskena som man kan hänga upp kläder. Man kan också komma åt den garderoben genom att lyfta på den delen av sängen. Här har vi en utdragbar trappa som man drar ut trappsteget. Här. Och det är likadant på andra sidan. Separat dusch. Med ett dusch, en dusch som går precis rakt ovanför huvudet. Väldigt behagligt. Här har vi en stor garderob med hängutrymmen både uppe och nere. Vi har en separat toalett där man kan stänga dörren ut till köksdelen och man kan även låsa den här dörren. Sådär. Det här badrummet har allt man behöver. Gott om utrymme och snyggt. Det finns speglar hela vägen och det finns gott om skåp. Man kan vinkla upp skåpet eller vinkla upp speglarna så att man kan se hur man ser ut i håret till exempel bakifrån. Väldigt snyggt badrum. En handdukshållare har vi där. Karabetilskåp. Toaborste. Toalettpappershållare och papperskorg eventuellt. Eller kanske till och med en tvättkorg. Gott om plats här inne på toaletten. Det här var en otroligt fin husbil. Och det är den, ja. Men vad var det du såg med tvn där? Kan du dra ut tvn? Oj, vad fräckt. Det var ju smart. Är det standard, tror jag? Thank you.
tycker den här husbilen har varit fantastiskt fin. Den är stor och rymlig, separat dusch, väldigt bra toalett, stort kök med bra med skåp, bra matlagningsutrymme, snyggt, slickt, fina detaljer. Bra belysning också som gör att det känns behagligt och varmt. Tackar för den här gången, så hoppas jag att ni kommer tillbaka på nästa.